Hej och välkomna till Öysvällarnas YouTube-kanal. Oj, vad ska man säga idag? Vad hände på plan? Ni var så bra förra gången. Då blev det 3-0 och då blev det 1-0. Nej, men idag spelar ni väldigt uselt tycker jag. Ni hade så många chanser, men ja. Man ska inte säga någonting. Som ni vet så är det första advent imorgon och vi från Öysvännerna eller Öysvännernas YouTube-kanal önskar er en god advent imorgon. Och som vi alltid säger, vi öysare, amore est ferest, kärlek och tro, och det ska vi fortfarande ha kvar. Så hörs vi nästa gång. Ha det. Hej då! Spännande på detta sätt och det som man hamnar nu i slutet av säsongen och det gäller att vara stark. Och vad kommer krävas från er för poäng här idag? Ja, men det handlar mycket om fokus. Det handlar mycket om att vara fokuserad och det är ett lag nu som vi kommer att möta som de gör jättebra grunderna i fotboll, så vi måste vara jättefokuserade på dem. Och vad väntar du dig från Halmstad? Ja, jag är ett lag som är ganska noga med deras pressspelet och det är en viktig situation som vi måste hantera från första minut och sen utnyttja våra chanser självklart, för att vi har också en bra antal spelare anfallmässigt som kan göra ont mot alla motståndare i serien. Ja, det är 0-0 efter den första halvleken här. Hur har det varit där ute? Mycket lapp. Vi försvarade där ute, så att mycket spring och försvara bort. Men det är väl en sån match idag. Ja, inte så mycket målchanser för er. Vad ska till för att ni ska få lite fler av den varan? Nej, men vi måste våga spela lite mer boll. Just nu så är vi lite panikslagna och slänger bort den så fort vi får den. Så rulla lite boll och liksom, ja, våga göra våran grej liksom. Ni har stått upp väldigt bra defensivt på de chanser som Halmstad har haft. Vad har funkat bra bakåt, tycker du? Nej, men vi har alla bra tränare, så att vi springer för varandra, så har det funkat bra hittills. Jättebra, Herman. Tack för det. Tack. Det är kämpainsats av er idag. Hur vill du sammanfatta den här matchen? Ja, kämpainsats. Men räckte inte till, tyvärr. Tung plan och sådär och allting, men ja, det känns ju skit med målet, men ja, jag tycker våra löpmetrar och kamp borde räcka till poäng, även om det inte såg så jävla bra ut spelmässigt. Nej, just det här med kampen, det känns ju nästan som att man har inte kunnat begära så mycket mer av er i form av att försöka stå emot. Nej, inte löpmeter, men kvalitet tycker jag vi kan bära lite mer. Ja, det blir de har mycket boll och sen när vi väl får den så slår vi den bakom och så slår vi den fel och så får vi börja om igen med försvarsspel. Så ja, men nu är den här matchen färdigspelad och vi fokuserar redan nu på nästa. Ja, Umeå hemma väntar i sista. Hur ser du på den matchen? Nej, vi ska vinna den. Det är bara det. Det är inte så mycket att tillägga. Nej. Men det är nu, utan bara vinst så gäller. Fullt fokus på det. Stort tack för det, Hannes.